Grattis Rolf Wikström till Trubadurpriset igår. Tack ska du ha. Kvinnorna brinner för dig och dina sånger, men du brinner mest för Ferlin vad det verkar. Är han den svenska folksjälen personifierad? Jag tror att han har en smula för stor svart syn för det. Vi är vemodiga där i granskogarna, men vi är inte så dystra som han, menar du? Ja, han är inte helt och hållet sån. Han hade stråket av sentimentalitet, men väldigt, väldigt sällsynt. Och då huvudsakligen för äldre människor, förmodligen hans mamma. Mm-hmm. Men du har sagt att du var cyniker redan som 8-åring. Ja. Men är han en sån här cyniker-poet överhuvudtaget? Nej, riktigt så enkelt är det inte. Utan det var det att han hade en svart syn. Allting är förfängligt. Mm. Och det är det som talar till dig? Ja, hemskt mycket. Mm. Hemskt mycket. Den här sången som ni ska sjunga nu i folkvisetorn, ja. Vad kan du berätta om den? Han skrev den som en slagetext faktiskt 1934. Så kan det vara. Han poppade till det redan då, ja. Fast ja. Vi är vana att höra den i 3/4 takt. Ja. Och vi ska få höra den i... Dunka dunk. Som säger. Anna-Lotta Larsson, vad tycker du om man blandar ihop Ferlin och Rolf Wikström? Är det en lämplig blandning? Nej, jag tycker det blev en utmärkt blandning. Jag vågar inte säga något annat. Han håller det kort. Då ser vi ut att njuta av en folkviseton i folkviseton. Varsågoda. Me.